Hej, jag heter Arpad och jag var trainee här på A-försäkring. Jag jobbar som systemutvecklare på vår IT-enhet. Bredvid mig så har vi Elisabeth och vi gör massor med häftiga saker just nu på A-försäkring. Elisabeth, kan du berätta lite mer om vad vi gör? Jag tänker att det är precis det där, att det är just nu det sker. Vi har ägnat ganska många år åt att hitta det strategiska uppdraget och hur vi vill utveckla vår verksamhet. Och det är nu vi trycker på knappen. Det är nu det händer. Och gör vi det här rätt, då kommer fler kunna få ersättning när man blir föräldraledig, när man blir långtidssjukskriven, när man skadar sig på jobbet eller om man skulle förlora sitt jobb. Det är oerhört viktigt att vi når ut till de här individerna med ersättning. Och med smarta digitala lösningar så kommer vi göra det i mycket större utsträckning. Men hur ser din vardag ut då? Hur spännande är den och det jobb du gör nu? Jo, jag håller på just nu att bryta sönder en monolit och göra mikrotjänster utav det. Och de här mikrotjänsterna driftar vi sedan i ett så kallat Kubernetes-kluster. Mm. Det här som en junior utvecklare är otroligt spännande att vara med och lägga de första stenarna i den här resan som vi har att flytta från en monolit till mikrotjänster i ett Kubernetes-kluster. Och det är det som driver mig varje dag att vakna på morgonen och ha så kul på jobbet. Kul att jobba med dig, hörru. Ja, detsamma. Ja, nu kör vi.